aldrig att jag skulle... Titta på er, vad gör ni? Jo då! Jo, det är på den tiden. Nej, vad blir det natta? Nej, förlåt. Nu började jag ju direkt. Ska jag spela igen där då? Så agerar du? Nej. Den din kommer ju inte att dö ut. För när inte du och jag finns i livet längre så har vi ju sonen din här, som får bli hövding. Aldrig i livet att jag blir hövding. Jaha, men då har vi ju... 3, 2, 1, kör! Det är så här att Borkaslätten, eller ätten där, jag kan knappt prata här. Vad trött jag är. Hurra för oss!